och välkommen till premiärvisningen av Åland Posts frimärksprogram 2024. Varje frimärke bär på en historia om Åland och 2024 ser vi fram emot att fira Ålands frimärkens 40-årsjubileum. Jag heter Gunilla Häggblom och är informatör på Åland Posts frimärken. Och mitt namn är Rebecka och jag jobbar som content producer på frimärken. Och vi har idag nöjet att presentera Åland Posts frimärksutgåvor 2024. Vi inleder frimärksåret 1 februari med en ny serie självhäftande frankeringsetiketter. Tema är metamorfos. Sofia Pusa har illustrerat etiketterna som visar nässelfjäril, kolfjäril, grön snabbvinge och silversträckad pärlemorfjäril. Den 1 februari startar också en ny treårig frimärksserie med båthus på Åland som är fotograferade av Kjell Söderlund. Frimärkena visar ett båthus i Finne på Kökar och en båthuslänga i Västerängaviken i Lämland. Den 1 mars 1984 gavs de första åländska frimärkena ut och den 1 mars 2024 firar vi jubileet med miniatyrarket Ålands frimärken 40 år som är skapat av illustratören och frimärksdebutanten Zenko Stojanov. Samma dag ger vi också ut ett frimärke som uppmärksammar sjöfartsutbildningen på Åland som firar två jubileum 2024. För 170 år sedan, 1854, infördes navigation första gången som ett ämne i folkskolan, medan det är 150 år sedan navigationsskolan grundades i Mariehamn 1874. Illustratören heter Rebecka Elfast. Den 8 maj är det dags för årets Europafrimärke som har tema undervattens flora och fauna. Frimärket visar ålgräs, en nyckelart som kallas Östersjöns korallrev och havets barnkammare. Bildkonstnären Katja Syrje debuterar som frimärkskonstnär med denna utgåva. Det andra frimärket som ges ut den 8 maj ingår i de små postverken i Europas frimärksserie SEPAC som har toppsevärdheter som sitt tema. Skärgården tillhör Ålands främsta attraktioner och Annette Gustafsson har målat en vy över det åländska skärgårdslandskapet i akvarell. Följande utgivning sker 7 juni 2024. Då är det dags för årets frimärkshäfte som har tema smyckeskonst och visar fyra handgjorda silversmycken av de åländska smyckeskreatörerna Maria Karlström och Annika Åkerfeldt. Tina Tachmanainen har fotat motiven. Den 7 juni ger vi också ut fyra nya helsakskort. Längtan heter kortserien och korten har illustrerats av Lasse Harkala. Den 24 juli är nästa frimärksutgivning. Då återvänder segelfartygstävlingen The Tall Ships Races till Mariehamn och även denna gång uppmärksammar vi evenemanget med ett frimärke som frimärksveteranen Allan Palmer har illustrerat. Samma dag lyfter vi fram ett stycke åländsk olympisk sporthistoria med friidrottaren och olympien Frej Livendal. Det är 100 år sedan han, som en av de första ålänningar i Finlands landslagstrupp, deltog i OS i Paris 1924. Frimärket har illustrerats av frimärksdebutanten Eski Johansson. Den 9 september ger vi ut för andra gången ett frimärke där en konstnär har fått fria händer att tolka ett motiv. Uppdraget gick till den åländska konstnären Carolina Sundelin som inspireras av blomsterprakten som finns på Kobbar och skär runt om Åland. Hon har döpt sin utgåva till Ute på holmen. Årets sista frimärken 2024 ges ut 23 oktober. Då kommer del 11 och den näst sista delen i vår frimärksserie med kinesiska horoskopdjur med åländsk twist. Ormens år står på tur och Martin Mörk har illustrerat miniatyrarket med en simmande snok i åländska skärgårdsvatten. Året avslutas som vanligt med två julfrimärken. Tema är stickat och illustratören och frimärksdebutanten Anna Persbräcke bjuder på hemstickade julklappar. Anna har även illustrerat de självhäftande julmärkena för dekoration av brev och paket.
Så där har du alla frimärken för 2024. Vi hoppas att de nya frimärkena väcker din nyfikenhet och samlar iver. Du kan beställa frimärkena i vår webbshop på alandstamps.com cirka en månad innan utgivningsdag. Och vi levererar till hela världen. Det var allt från oss på Åland Post Frimärken. Följ oss gärna på sociala medier och glöm inte att prenumerera på vårt nyhetsbrev för att hålla dig uppdaterad om de senaste nyheterna. Tack för att du tittade. Tack för oss.